Men alltså han är en jävel på bilen. Ja, läste båda hans böcker. Ja. Helt sjukt bra. Han har det här till människan. Varför var det ingen gäst i teatron? Jag fattar inte. Det är ett annan poppis. Ja. Ja. Får ta honom på. Ja, dåligt med påsar i år. Ja. Vem är som står där då? Det är i. Ska jag ta en där? Ja, visst. Jag ska ha en sån. Varsågod, och så får du ta en tidning. Tidning också. Tack. Jävlar vad man kunde. Thank you.
Han, det var han som gick förbi mig som jag har försökt få intervju med, men han hörde inte av sig. Så Jan Gromban. Kan hålla i bara. Släng den där då. Oj. Här är kaffe. Ja, jag trodde man skulle få gratis, men det... Är det inte så jag var? Nej. Spex sales, vad gör de här? Ja, de säljer glasen. Kriminellt. Du vet när Bengt Olsson som gaggar. Han säger, jag undrar varför jag kunde ha hållit mig kvar. Det är inte så jävla konstigt. Han har skrivit såna jävla grejer i Amelia. Vad är det då? Nej, men det var det där med förintelse. Jaha. Ja. Ja, ja, då kör vi det. Ja. Då kan vi köpa vad som kaffe och hela. Här är ju en annan som jag pratar om. Hon är ju här. Vivica Sten. Va? Vivica Sten. Ja, vet du vem det är? Jag var inte hon för barnförfattare. Nej, men jag säger ju att de hoppar ju mellan. Anna var ju där nere förut och pratade om. För de tror liksom att de kommer bli barnboksförfattare också. Kan alltid bli bättre i deras.